Hej då, välkommen till Chain of Sounds. Tack Nisse. Vad kul det här. Ja. Få kliva in i din lilla base cave är det ju väl på sätt och vis. Men det är ju i alla fall en underbar miljö att repa och öva i. Ja, visst. Vi spelar in här mycket och det pågår mycket. Mixning och inspelning och repetitioner och allting här. Med tonbruket speciellt. Tonbruket bor i sin kreativa grotta här, det är fantastiskt. Du är från Östersund och bestämde dig väldigt tidigt för att bli basist. Ja, jag började spela gitarr. Men du vet, och så bildar man band och så är det 3 gitarrister, trummor och keyboard. Och då liksom började jag spela bas på min elgitarr helt enkelt. Så började jag och sen blev jag liksom... tyckte det var jätteskoj att göra det. Och sen fick jag en elbas. Och då började jag med... Då blev det liksom bas. Då var det kört. Ja. Som för många andra basister tror jag. Ja, någon måste spela bas. Ja. Den historien är ganska vanlig. Ja. Jag log lite grann för mig själv när du berättade att du hade börjat plugga på el-tele. Och jag har ju alltid sett dig som en kraftstation, alltså som ett powerhouse. Oj, tack. Och ditt spel är liksom kraftfullt och väldigt kompromisslöst. Och jag tror att det är ju en av de sköna sidorna hos dig över den här att du är ganska kompromisslös som basist. Det känns så. Kanske. Jag har aldrig tänkt på det. Jag tycker nog att man ska ta plats. Det ska höras liksom när man nu börjar jag spela. Så har jag väl alltid tyckt liksom. Ungefär så. Man kanske inte ska översätta kompromisslöst med att man inte kan samarbeta. För då hade vi ju varit illa ute. Ja. För är det någon som kan samarbeta till höger och vänster, vitt och brett, så är det ju du. Du har ju ett fantastiskt CV om vi nu ska börja namedroppa. Det kommer det bli per automatik när vi namedroppar, när vi pratar lite grann. Ja, just det. Internationellt och nationellt. Och du spelar elbas och du spelar kontrabas. Och du har en ganska tydlig struktur på ditt sound också, tycker jag. Du hittar liksom vägar för att dels presentera soundet i sitt sammanhang. Vi pratar både EST, vi kanske hamnar där igen naturligtvis, tonbruket och med Ida Sand och så vidare. Liksom. Och när du liksom spelar så är man ju bakom sin kontrabas. Hur har du kommit på att det låter så bra som det gör? För du sitter ju bakom ditt sound. Vi gör ju det ofta. Ja. Jag vet inte om det låter bra. Det är ingen självklarhet. Då ska jag svara på det. Det låter bra. Okej, tack. Precis, det tänker man ju på ibland när man spelar. Bara, hur låter det egentligen? Fan. Och så man böjer sig. Ja, det låter ganska bra. Du har ett jäkligt bra gehör. Ja, det har jag nog. Det hörs när du spelar. Okay. Du är ganska så snabb, hinner vända och hänga med på sådana här underbara... finns mycket. Nu har jag ju lyssnat in med lite extra på dig de här senaste veckorna naturligtvis. Som svensk dubblande basist så har du ju också ett namn ute i Europa. Kanske, säger jag bara. Man vet aldrig, men kanske beroende på ditt jobb med Esbjörn Svensson Trio. Ja, absolut. Visst är det så alltså. När vi jobbade så från i alla fall slutet av 90-talet och fram till 2008 när Esbjörn gick bort, så då var vi spelade ju liksom mycket, jag vet inte, vi gjorde 10 eller 5 gig i Sverige och 100 utanför Sverige, så det var ju mycket i Tyskland och sådär, så att... Det kan ju bero på flera saker. Dels att Tyskland är ju ett fantastiskt musikland på så sätt att folk går ut och lyssnar på musik på ett annat sätt.
Och det är ett större land och Sverige är inte tillräckligt stort kanske, men ni vände ju verkligen upp och ner på musiklivet där. Ja, det tror jag nog. Jag tror vi kommer något nytt liksom. Vi kommer väl kanske från traditionen från Keith Jarrett och mycket av det där Chick Corea och sånt där. Men sen så utvecklade vi det och det var liksom inte bara blev. Det var nog för att det var just vi tre. Att vi hade våra olika bakgrunder. Jag kom mycket från... Jag är ju gammal hårdrockare liksom. Så jag tog med mig... Powerhouse hårdrockare. Ja, visst. Ja, det är underbart. Som med Deep Purple och Sabbath och Led Zeppelin och sånt liksom. Det tog jag väl med mig. Jag märkte att jag kunde göra det när jag började spela med Asbjörn och Magnus. Att jag kunde ha min egen röst. Och då blev det så att jag tog in element från rocken och i trion. Och då blir det väl... Man spelar inte traditionell jazzbas liksom, utan... Och distade stråksolon. Ja, precis. Jag älskar ju... Min största idol är Ritchie Blackmore från Deep Purple och Rainbow. Liksom. Och jag kom på liksom att jag kunde... Eller Jimi Hendrix, jag försökte i alla fall härma dem. Ja. Att jag liksom kunde spela med dist och med stråke och... det blev ett sound också som jag... Men du hamnade på musikhögskolan, började på 90-talet någon gång, va? Och då började du också spela klassiskt, eller hade du spelat klassiskt innan? Jag hade spelat klassiskt innan också när jag bodde i Östersund. Jag jobbade på länsmusiken där i 5 år. Och då, just det, då spelade jag med symfoniorkestern där. Eller, och även med mindre så här ensembler och så. Så jag spelar ganska mycket klassiskt. Och det är ju en fantastisk skola. Ja. Inte minst för chopsen, intonationen och vänsterhand styrka liksom. Ja, verkligen det är det. Men du spelar ju som jag sa, naturligtvis skämtsamt men också allvarligt. Du har ju en väldig pondus och din vänsterhand är ju väldigt, alltså eller kombinationen höger naturligtvis. Det går inte att ha bara en bra högerhand eller bara en bra vänsterhand. Nej. Framförallt inte när man spelar kontra. Men du har ju liksom ett bett som gör att det måste vara jäkligt roligt att spela ihop med dig. Ja, kanske det. Jag vet inte. Jag verkar så. Jag har jobb hela tiden så folk tycker väl det. Svaret är klart. Det är kul att spela med Dan Berglund. Absolut. Ja, men om vi tittar då på den tekniska biten, hur liksom har du övat de här klassiska skolorna? I början där när jag började... Gullbrandsen eller... Ja, men jo, det har jag gjort, absolut. Det var så jag började med kontrabas liksom, med Gullbrandsson och så fick jag de här stycken också, så de är ju jättesvåra. Ditterstorff och Eccles och de där, det är svårt. Ibland börjar jag spela dem fortfarande, de är inte lätta liksom. Man skakar inte fram det ur bakfickan bara hur Nej, det gör man inte. Det är bra grejer. Men det är bra övning och man liksom, hur bra är jag egentligen? Hämta hans stråke här så det står en svarttaglad fransk stråke här. Ska vi se, omärkt men den är väl använd kan vi säga. Är det den här du har haft genomgående? Alla år? Ja, absolut. Jag hade väl någon billigare innan. Jag vet inte hur jag fick tag på den här. Vet du någonting om den? Nej, ingenting faktiskt. Men jag har väl Louin som har kollat på den. Han sa, den är okej. Den är okej, den är bra. Ja, precis. Visst. Så. Jag har även en sån här kolfiber. Den är bra också. Som man köper på Toman liksom. Ja, precis. Det är bra, men Just det sägs som på radion också att det finns andra butiker. Precis. Ja, liksom. Vad kul. Ja, för att jag tänker många av dina jobb är ju just
att du har en stor bredd i ditt sound också. Du har liksom... Och vi ska titta, det står ett pedalbord på bordet här, det ska vi göra. Vi ska byta lite fokus om ett tag. Prata lite om det här med effekter och pedalbord och sånt. Men du är inte självvärd och du läser bra och du har ett bra gehör. Det är väl en av de bra grunderna. Finns det någonting du tänker på som du skulle vilja säga till Dan Berglund, 15 år gammal? Ja, då var jag helt emot att jag skulle spela kontrabas. Det var en lärare till mig som jag hade i högstadiet. Som han sa till mig att du ska inte hålla på, du ska inte gå eltele, du ska bli musiker och i så fall måste du gå på folkhögskola, Birka folkhögskola utanför Östersund där. Han låg nära, ja. Och han sa, då måste du spela kontrabas för att gå där. Men så var det inte riktigt. Men han sa det, men jag tänker inte spela kontrabas. Det är otroligt mossigt och tuntigt och allt sådär. Jag spelade ju plektrumhål. Jag är ju rockare. Ja, visst. Precis. Så det fattade jag inte då. Men sen så en dag faktiskt så en sommar så när jag och min farsa var ute i trädgården där i Pilgrimstad utanför Östersund där vi bodde. Kommer han, Cesar, med en bas helt enkelt i sin bil hem bara. Och säger till min farsa att den här ska du köpa till dagen. Det var en sån här, du vet, billig skolbas, men det kostade ändå 5 000. Ja, det var ju början av, jag menar var det 79, 80 där någon. Det var ju ganska mycket pengar ändå liksom. Men han köpte den i alla fall, men den stod ju väldigt länge. Jag försökte, det var sträng höjd som var liksom... Lite dåligt uppställd. Ja. De är väl till för att man ska fixa med stallet. Och jag visste ju inte det. Jag hade ingen aning. Och det var ingen jag kunde fråga heller. Men så jag spelade lite grann på den där och... men när jag sökte till Birka så hade jag en jäkla tur, för det var ingen annan basist som sökte dit. Och han hörde väl, Walter, min gamla lärare, att jag hade bra gehör. Han hörde, så jag kom in ändå. Men jag var helt nybörjare. Jag kunde liksom inte spela, jag kunde spela lite grann så här, men stråke hade ingen aning. Så han lärde mig från början då. Så det kanske jag hade väl kunnat sagt till mig själv att kör på det där. Lyssna på din... Bra jobbat Walter, du fick igång dagen. Ja, det gjorde han bra. Han kämpade med mig verkligen. Ja. Och därifrån, sen flyttade du ner och sen började det rulla på ganska snart. Ja, precis. Började på Ackes då. Sen efter ett tag där så fick jag förfrågan av Fredrik Norén, trummisen. Jag var med där, Fredrik Norén band, som han... det var ju helt fantastiskt att få en sån frågan. Sveriges Jazz Messengers. Ja, fantastisk man. Han tog till sig upp ungdomar. Ja, det var otroligt. Så man fick liksom den rutinen ut och spela på jazzklubbar. Vilka mer var med i din generation av Fredrik Norén? Det var Torbjörn Gultz, Robert Nordmark och Magnus Bro. Så vi spelade bra även där, otroligt, fantastiskt. Och spela med dem också, det var ju otroligt. Ja, men vad kul. Grymt. Ja. Och det är ju musiker som också fortsatt utvecklas. Ja, verkligen. På väldigt olika sätt. Ja, de är fantastiska. Absolut, ja. Verkligen. Men sen sen började jag spela med... Jag träffade Lina Nyberg, det var nog genom Fredrik Norén också. Hon var med och sjöng den en gång. Och hon var på gång liksom att spela in sin första skiva. Och då frågade hon mig där om jag ville vara med på den. Och där var det ju Mikael Ulfberg på trummor och Per Texas Johansson på sax och Esbjörn då på piano. Ja, så det okay. Så det var så jag träffade Esbjörn då. Okej. Ja. Genom henne. Ja. Och sen efter ett tag där så fick jag förfrågan av Esbjörn då.
frågade om jag ville vara med i... Och då plockade han med sin gamla barndomskompis. Ja, de hade ju hållit på ett tag. Ja. Med Magnus Öström, precis. Ja. De har hållit på lite grann med... Hans Backenroth var med alldeles i början. Okej. Ja. Ja, sen frågade de mig i alla fall. Om jag var med. Det var 93 och sen... And the rest is history. Ja. Ja, verkligen fantastiskt. Ja. Och där hade du ett fantastiskt flöde av kreativitet. Och vad man kan förstå, en väldig frihet. Ja. Jo, men det var nog så, ja. Esbjörn gjorde ju all musik, alla låtar och så, men det var ju liksom... Ja, man kunde komma med... Motbud. Absolut, alltså vi var ju vi var ett band liksom, det var inte hans... Även fast det hette Esbjörn Svensson 3 och så. Vi var ett Men band. du skrev aldrig någon musik till den? Nej. Jag kom med en låt en gång, men som vi spelade på en konsert tror jag, i Säffle. Okej. Men de var liksom inte lika bra som Esbjörns låtar. Han var otroligt bra att skriva låtar. Alltså. Ja, verkligen. Ja, en fantastisk frid över Esbjörns minne, verkligen. Tillförde en skön energi i den tidsperioden. Jag tror ni medverkade väldigt mycket till en slags brytning, bröt upp väldigt mycket gamla isbitar som låg och frös fast någonstans. Det kändes så, ja, precis. Det är kul. Och då fortsätter lite framåt där, då träffar du Lina och så träffar du Magnus. Men sen så har du ju också då Tonbruket som en av dina huvudleverantörer. Ja, precis. Ja. Texas spelar ju också, Per Texas Johanssons kvartett där med Fredrik Ljungqvist och Mikael Ulfberg var med även med. Ja, så vi gjorde en massa plattor där, det var ju jätteskoj också. Men sen var jag tvungen att välja faktiskt, det blev för mycket med Esbjörn och så då blev det liksom bara Esbjörn. Var det en period innan Texas valde att kliva av ett tag? Så var det precis. Ja. Det måste ha varit under typ den tiden. Ja, just det. Ja. Och tack och lov att han kom tillbaka. Ja, verkligen. Alltså. Det var bra. Ja, men då är vi alltså, var är vi nu då ungefär? Ja, men det var väl där kanske runt 2000, där någonstans så började det liksom hända grejer med trion, att vi började spela utomlands och vi fick en manager, en tysk manager och Burkhard Hopper och började vi jobba med och som liksom han satsade väldigt mycket, att vi fick mycket gig och så började vi även jobba med ACT, musikskivbolaget ACT. Just det, ja. Och då hände det mycket, liksom. Då fick vi mycket gig och vi gjorde skivor, så började sälja mycket skivor. En skön spiral som gör att det liksom funkar att leva som musiker också. Precis. Den ekonomiska biten är ju en förutsättning för att man ska få det att funka. Absolut. Sen kan man göra olika val med all respekt. Ja, visst, verkligen. Och sen då så träffade du Martin Hedenros, eller fanns han inblandad innan? Nej, faktiskt inte. Det var ju då när Esbjörn gick bort, så 2008, och jag hade ju ingen aning vad jag skulle göra. Och då, apropå ekonomi, det var ju katastrof. Jag kan förstå det. Ja, gud. Vad hemskt. Jag hade inte mycket pengar då. Mitt i sorgen ska man dessutom då... Visst, man lever ju hur man... Så mycket, vad säger man? Efter sina tillgångar, och vi hade köpt ett nytt hus i Sigtuna. Och 2 Ferrari. Inte riktigt så. Men jag hade ju otroligt mycket kostnader liksom. Ja, försvinner det sen. Ja, bara pang över en... Ja, hemskt. Ja, där dök Martin Hedenros upp. Ja, det började faktiskt så att, ungefär så att jag och Johan Lindström. Ja. Johan är ju med på flera, eller jag vet inte hur många skivor han är med på faktiskt. Men jag träffade aldrig på han genom Per Texas. Och bara älskar honom från första mötet. Bara musikaliskt och personligt och som kompis. Lätt att förstå. Ja, verkligen. Vi var på samma
våglängd. Så vi bestämde att vi skulle göra någonting tillsammans där. Men vi hade ingen aning om vad. Och vilken sättning eller någonting liksom, och vilken musik, eller jag hade ingen aning. Bara att nu ska vi göra någonting. Så vi började skriva låtar tillsammans. Och sen var det väl så att jag träffade, det var en Grammisgala, då träffade jag Martin Hedros. Så vi fick ett pris för sista EST-skivan och Martin var där med Soundtrack of Our Lives. Och vi träffades på scen där bara, men hej liksom så här. Vi kände ju till varandra och snackade lite grann så här. Men sen kom jag på någon månad efteråt, vi kanske ska fråga Martin. Det vore ju perfekt liksom. För vi var ändå inne på att vi vill liksom inte göra ren odlad jazz utan någonting annat. Kanske mer åt rock, pop och konstmusik och sådär liksom. Och även folkmusik, och han hade ju hållit på med allt det där liksom. Så det var grymt att han började. Och sen så frågade vi också Andreas Wellin då. Han kände jag inte till alls. Det var Johan som hade spelat med honom. Så då bara träffas vi och började repa. Och den musiken har ju blivit teatermusik och det har blivit filmmusik också, eller? Kanske inte? Nej, ingen filmmusik. Nej. Vi har väntat på det. Vi tycker själva att det här är ju perfekt för film. Ja, precis. Kolla in tonbruket för film. För tusan. Ja. Men teatermusik har vi gjort. Vi har jobbat en del på Dramaten och sådär. Ja. Det var jätteskoj. Yes. Sen så går tiden och det rullar på. Men du har med återkommande tillfällen och du har jobbat med Hans Ek också. Ja, precis. Vi gjorde ju ett samarbete med honom med trion, med Esbjörn, och jag hade skrivit lite så här stråkarr till våra låtar. Esbjörn hade skrivit många fler än vad jag hade gjort, men då var Hans Ek, han gjorde en konsert med oss i Istanbul. Han dirigerade bara helt enkelt. Och sen efter något år efter Jasmin hade gått så gjorde jag och Magnus här EST Symphony, började arbeta med symfoniorkestrar helt enkelt. Och då tog vi kontakt med Hans Ek. Han ska vi jobba med, såklart. Han är ju väldigt så här crossover och mästerlig arrangör. Ja, verkligen. Så han gjorde ju arr på massa låtar och gjorde även medley och så här, potpurri på låtar, och det lever kvar. Vi fick en förfrågan när var det 2023. Då var det 30 år sedan vi startade trion, och då vet inte vem som kom med den här idén, men att vi skulle göra liksom ett jubileum eller någon konsert, 30-årsjubileum. Så vi kallade det EST30 helt enkelt. Vi fick en förfrågan från konserthuset där i Köln. Och göra en konsert där med musik av EST och med vi visste inte hur vi skulle göra det. Vi vill liksom inte bara spela som en trio utan göra någonting annat. Så hade vi gjort det gjorde vi det med Joel Lysarides, Ulf Akenius, Magnus Lindgren och Werner Pohjola. Son till Pekka Pohjola. Jaha. Legendariska basisten från Finland. Fantastiskt. Ja, just det. Så och då fick vi också en förfrågan från jazzfestivalen här i Stockholm. Och då spelade vi på Philadelphia-huset. Vi gjorde en konsert där. Och sen den första, i den Köln-inspelningen där, den blev en skiva också. Så det finns en skiva med det också. Du har ju hela tiden burit med dig, som vi pratade om, ditt sound. Och en del av ditt sound är ju pedalbordet, men det spelar ju ingen roll hur du skulle kunna ha 3 sådana här pedalbord, och kan man inte lira så kommer det ändå inte låta bra. Nej, det är så. Men räknar du ut liksom, du vet ganska bra i förväg hur du vill under en repperiod till exempel, att här skulle jag kunna göra det här, eller hur? Ja, det är väl men kanske under en
i skivinspelning eller något sånt där kanske. Eller rep inför skivinspelning, absolut. Ja, men då jag testar olika grejer med olika effekter helt enkelt. Och, ja, tillsammans med de andra i bandet förstås också. Vad de tycker, det är ju viktigt liksom. Men för det mesta så jag spelar ju på ett rent ljud. Det gör jag absolut. Sen har jag de här effekterna ibland. Just nu har jag ganska många pedaler som lite olika, som är ungefär lika. Eller generellt kan man ju säga så här att det är ju inte jättevanligt att man använder, oftast är det ju så att man kanske har en preamp eller en buffer eller någonting sånt som styr ihop det till. Och sen är det ju bra. Ja, absolut. Men gör du någonting speciellt när du hamnar i en live-situation eller en inspelningssituation? Du använder bordet och ska spela med stråke. Ja. EQar du någonting då? Ja, det gör jag. Därför börjar jag använda den här. Förut hade jag, nu har jag bara en mix som jag använder på den här, men på basen. Och då, förut hade jag 2 stycken. En som var mer liksom för fingerspel, en sån här gammal Fishman. Jag vet dem. Och BP100. BP100, ja. Och den funkar ju inte alls att spela stråke med. Det låter ju hemskt. Det låter som att steka fläsk. Ja. Och då hade jag från början en EQ och så hade jag en AB-box. Okej. Så så jag delar på dem helt enkelt. Jag kunde använda två pickupper på basen. Så nu snackar vi EBS Stanley Clark. Ja, då upptäckte jag den där och då liksom bara, ja, det är en sån jag ska ha liksom. Himmelen öppnade sig. Ja, verkligen. Och då har man ju det är en AB-box med EQ helt enkelt. Då kan man på varje separat kanal. Ja. Man kan ju också blanda dem. Men det beror på hur man ställer den där lilla knappen där på sidan. Man kan blanda dem. Eller så använder man bara A eller B. Och då kunde jag ställa helt enkelt EQ för vilket sound jag ville ha. Och så alltid när jag spelar med stråke då har jag den där och över det där liksom. Och där har du ju det som har hänt det mesta, det är ju midden kan ju ställa till mycket skräp. Ja, verkligen alltså. Nu just den inställningen här, den ska man inte gå på, för den har jag nu sist den är flyttad. Ja, absolut, den flyttar alltid. Sen blir det ju för varje lokal, kan ju också förändra sig. Visst, och nu sist spelade jag på en lånad bas nere i Tyskland, så då... Okej, då var det skruva. Ja, visst. Och det är det som är så bra. Man kan liksom man kan använda den till det. Det beror på om man har lånat en bas eller och lokal, precis som du säger, och förstärkare och allting liksom. Så den är otroligt värdefull. Ja, sen är det 3 olika distar helt enkelt. Den här köpte jag för att det var en cab sim på. Alltså högtalarsimulator. Ja, precis. Ja. När man linar då. Om man inte vill micka förstärkaren så kan man ju lina ut direkt till PA. Ja. Och använder man dist då måste man ha en cab sim. Annars låter det hemskt. Det är ungefär som när man spelar in en elgitarr med dist rakt in i mixerbordet. Det funkar ju. Nej, just det. Den behöver svängrum liksom. Ja, en högtalare. Och men den här använder jag faktiskt bara som en dist nu. Bara lite för att få det kanske att låta som en överstyrd gammal rörbasförstärkare. Härligt. Man kan dista den mycket också. Det här är en liknande. Det är min son som har byggt den faktiskt. Också en basdist som jag använder på samma sätt. Som en lite överstyrning bara. Och det kan vara bra om man, för mig har det varit så här, ibland kan jag gilla det. Jag spelar ju, som i tonbruket kan vara ganska rockiga låtar. Och då kan det vara skönt att få det soundet ibland då. För jag använder även, jag gillar att spela kontrabas
Istället för att byta till en elbas så fortsätter jag spela kontrabas. Just det. Sen spelar du ju en konstellation med Bugge Wesseltoft också. Just det, precis. Rymden. Det är rymden. Är det här också någonting där du dyker in i? Ja, det använder jag väldigt mycket. Vi kan nästan höra det på namnet. Ja, precis. Och den här är en gammal Rat helt enkelt. En gitarrdist. Ja. Den använder jag om jag vill ha det här liksom stråk... liksom så att det ska låta som inga elgitarrer. Då använder jag en ganska tunt ljud. Men det funkar jättebra. Kanon. Sen har jag stämmare där. Sen har jag ett delay här. Från Universal Audio som är skitbra tycker jag. Stereo är den och ett reverb här. Vad heter den? Walrus. Så den här kan du skicka ut och snurra runt i en konsertsal i stereo så att man verkligen hör det. Ja, verkligen. Alltså. Ja. Man kan få så här ping-pong delay eller bara så här. Jag har mycket kvar att lära mig på den där. Och det här är reverb med också stereo. Med också, det finns en sån här, vad heter det? Oktav på den, både en låg och en hög som man kan välja att använda som ett reverb med ett oktav på liksom upp eller ner. Wow, intressant. Ja, det är roligt. Och de triggar okej när du spelar med stråk eller? Precis, det är liksom då jag använder dem där mest med. Jag ser ingen kompressor här. Nej, det har jag faktiskt inte. Men jag är sugen på... Okej. När jag spelar elbas ibland så... Jag spelar inte så mycket elbas. Men när jag gör det så då hjälper det ju till ganska mycket. Ja. Så att Just det är bra. Vi ska i ett senare avsnitt av Chain of Sound så ska vi prata lite grann om det här. Kontrabas och kompressor bland annat. Ja, just det. Men... Här till. Nu blev man ju lite sugen, lite nyfiken på den där. Intressant. Ja. Vad heter de? Slör står det. Slör, ja det är... Slör. Det där märket, Walrus Audio. Okay. Och just den här heter Slör. Walrus Audio Slör. Ja. Det finns en sån här storlek också på dem har jag sett. Okay. Ja, det är jäkligt bra. Sen det här är ju gammalt... delay bara. Den här använder jag faktiskt bara för reverse delay. Jaha. Så du vet, så kommer och den brukar jag använda. Det är ganska roligt. Sen har jag en oktavpedal helt enkelt. Använder inte så jättemycket men ibland så både upp och ner kan man och olika intervaller. Ja, så du kan köra typ parallell kvarter och kvinter och grejer. Ja, precis. Just det. Visst. Sen har jag en volympedal också. Den använder jag väldigt mycket faktiskt. Det kan vara väldigt skönt faktiskt. Ja. Sen den här, det här är ju en sån här som jag kopplar efter allting. Som jag kör ut till PA-t. Och det här använder jag... Den liksom ställer man med... Den här programmerar jag med min mobil. Man kan göra med dator och man kan göra också med knapparna. Den använder jag som en cab-sim helt enkelt. En högtalarsimulering. Ja. Ibland har jag 2 stycken för att få det här stereo med de här. Så då har jag 2 stycken som jag ställt precis likadant. Och det funkar skitbra. Intressant. Så kör jag liksom dem ut i PA och så har jag en linje då till förstärkare som inte har någon högtalare. Nej, okej. För det vill man ju inte ha i sin egen förstärkare. Two Notes Audio Engineering heter den. Opus. Ja, intressant. Skitbra. Men, och så har jag liksom letat en i stereo. Och det finns, men bara för gitarrer. För bas, det ska man ju inte spela i stereo. Det gör man ju knappt. Jag gör ju det bara när jag spelar med stråkar. Liksom. Ja, just det. Precis. Jag tycker det är så stor skillnad på ett reverb i stereo än en mono. Liksom. Man vill ha ett... det kan ju verkligen bli det. Ja, verkligen. Absolut. Ja. När du turnerar så använder du förmodligen nya ljudtekniker hela tiden? Eller har ni en monitor
tekniker med er? Ja, och ibland beror på det där. Med rymden har vi några olika ljudtekniker, men vi känner ju dem så att men det är klart, de är ju olika och ibland är det separat monitortekniker, så det är lite olika. Ja, just det. Vi ska titta lite grann avslutningsvis på din kontra här. Du har en liten kul grej där som du har en prototyp bland annat. Ja. Så gör vi, titta här. Vad vet du om den här kontrabassen? Den är, nu ska jag se, vad heter han? Nu tappar jag hans namn. Jag köpte den 1987 av jag tog lektioner av en kille på Operan, Mika Karlsson, som jag känner. Ja. Och han rekommenderade mig att han fick nys om den här basen av en kille som jobbade där på Operan som köpte och sålde instrument, så jag köpte den då 1987 tror jag var. Ja. Billmark heter han som har byggt den. Troligtvis så bodde han då i Nordafrika någonstans. Den här Billmark som var... Overkligt lätt det där, men ja. Vet inte hur det var. Den är i alla fall byggd som en fransk bas. Ja. När jag köpte den, då hade den enligt då det här, då hade den stått i en vinkällare någonstans i Frankrike. Så när jag fick den så luktade den verkligen källare. Den luktar inte vin? Jo, det också. Okay. Jag tyckte det luktade vin. Ja, den har ju vacker rödvin. Precis. Patinerad. Man spillde på det. Ja, precis. Då var den faner här. Så den var inte så dyr. Jag köpte den för 12 000 spänn. Liksom. Ja. Sen har jag bytt ut. Så nu är det riktigt trä här. Jaha. Ja. Intressant. Typ från 1900. Där någonstans är den byggd. Och sen har jag liksom bytt inte jag, men Louin har ny hals och sådär. Ja. Det är ju de sakerna som händer då och då. Ja. Och du har också gjort en liten resa. Precis. Och halsen har varit med av flera gånger. Ja. Den har ju en galet snygg mekanik också. Ja. Ja, den är fin. Där ser vi ju den. Det är toksnyggt. Verkligen. Ja, det är fin. Men just nu så har du Fishman Full Circle. Just det, den där. Det är den, eller de. Ja, just det. Och så den där, vad heter den då? Den har jag nyss köpt faktiskt. Ja, men det där sitter ju en Realist också. Ja, Realist. Lifeline. Och det är faktiskt den som jag använder bara nu. Den låter bättre än den där. Så jag ska byta det här stallet här, tänkt. Och ta bort den här och ha träskruvar då. Och så brukar jag som sagt ha den här Fishman som man sätter här uppe. Ja. Nu sitter den inte här, men den funkar väl. BP100 heter den. Ja, den är mer sustain och mer... För den som eventuellt lägger märke till att Dan har satt Lifelinen i samma hjul som Full Circle, så sa han att han använder dem inte samtidigt. Det skulle kunna bli ganska galet. Precis, jag tror det. Utan den funkar nu som hållare för Lifeline-mikrofonen. Ja. Sen hänger det någonting, jag vet inte om kameran ser vad vi ser här uppifrån. Vi kanske ska komma fram där och titta lite grann. Här har du någon spännande sak. Precis, det är en mick helt enkelt som jag använder för att bara ut i PA för att få mer akustiskt ljud. Speciellt stråke. För att få basen. En del brukar ha DPA-mickar och det är allt vad de använder. Ja, olika kondensatorer av något slag. Precis, det här är en Turesson, Jörgen Turesson. En prototyp som han har byggt till mig. Spännande. Ja, bara en enkel upphängning. Jag vet att han jobbar på det och göra någonting snyggare. Men det här är bara en tillfällig. Men det funkar jättebra. Okej, och den strömförsörjer du någonstans då? Ja, precis. Den behöver en fantommatning på den. Så. Visst, så den går. Ja. Den är grym. Det inte ligger för att i avseendet att små skallrande basljud, då kan man bli fullständigt galen. Och ibland är det skruvar här uppe också som... Det är precis som du säger, ibland börjar man
Och det är väldigt svårt att höra själv vart det kommer ifrån, för man måste ju spela själv. Och då... Jag blir så här glad. Jag sitter bredvid och det är ett stort härligt mulligt kontrabasljud. Och det känns som det där var en kanonavslutning. Ju. Perfekt. Tack för att jag fick hälsa på dig och Tack. tack för att du kom till Chain of Sound. Ja, men tack för att jag fick vara med. Mycket skoj. Trevligt. Tack. Och ni får inte glömma bort att prenumerera på kanalen naturligtvis och hoppas att vi ses snart igen. Hej då!